Laponia Rederi trafikerar Bottenvikens skärgård från Haparanda i norr till Skellefteå i söder. I området finns 4000 öar och från maj till september tar vi ut våra gäster i denna skärgårds oförstörda och pittoreska lugn. Vi vill att ni ska känna er som en del av vår lilla familj för dagen. Ett exempel på vårt kryssningsutbud är den populära räkkryssningen. Med musikunderhållning, god mat och en fantastisk utsikt över skärgården blir stämningen vad ni gör den till. Den som vill kan njuta av något svalkande på vårt soldäck eller dansa till den medryckande musiken. En annan populär kvällskryssning är den till Bränderskär, ön längst ut i Luleå skärgård. Där hälsar Kristusstatyn oss välkomna. Kvällen bjuder på dragspelsunderhållning, allsång samt besök i det pittoreska kapellet där det sjungs sommarsalmer. Missa inte konstverken Havets änglar som pryder klipporna där ute. En lite anonym kryssning, men som kanske ändå är den vackraste, är vår midnattskryssning. Den går från Kalix till Luleå eller från Piteå till Luleå. Då upplever ni lugnet, solnedgången och det spegelblanka vattnet. Vill ni ha en upplevelse för ögat, själen eller kanske njuta av ett gott glas vin, då är det här kryssningen för er. Alla våra dagsturer inkluderar professionell guidning och god mat. Tillsammans med oss får ni ta del av flora, fauna och historik kring det resmål vi besöker. Det ger upplevelsen ytterligare en dimension. Vi är ensamma i Sverige med vår skärgårdsteater, både ombord på båten och i land på någon ö. Vi samarbetar med skådespelare som speglar olika händelser samt öarnas historia på ett lite annorlunda sätt. Utöver allt detta kan företag eller grupper chartra oss för att skräddarsy evenemang eller temakryssningar. Vem vet, kanske passar det just ert företag att ge sig ut på en piratkryssning. Det går också bra att chartra oss för bröllop eller dop. Varför inte gifta sig ombord eller i något av de pittoreska kapellen i skärgården? För den som önskar ett naturnära alternativ kan vi även arrangera bröllop på några av de vackra sandstränderna på just er favoritö. Brudskålen och festen arrangeras ombord. Båtshowen till havs är en kryssning där ni får njuta av flera olika rätter varvat med musikunderhållning. Ni får lyssna till allt från Evert Taube, rock, ABBA och de riktiga diskoklassikerna. Vårt koncept bygger på ett genuint intresse och engagemang i flera generationer. Vår skärgård har så mycket att bjuda, allt från nationalparken Haparanda Sandskär i norr till fyren på den krönta klippan Bjureklubb i söder. Men varför inte ett besök på Malören, den sista utposten i Bottenviken? Där finns fyren, Bottenvikens domkyrka och den fria horisonten. Mönstra på Laponia! Gör er redo för ett äventyr i Bottenvikens skärgård. Låt oss skapa en minnesvärd upplevelse tillsammans.